omständigheterna i världen med både mycket oro och osäkra faktorer. Vi har en omsättning som ökar till 126 miljarder kronor. Det är en organisk tillväxt i kvartalet på 7%. Vi har ett rörelseresultat som ökar till 14,8 miljarder med en marginal på 11,7%. Så starka siffror från hela koncernen. Men kanske ännu viktigare att vi har grundfundamenta i affären som går bra. En orderingång som växer kraftigt, inte minst på lastvagnssidan, 33% upp under kvartalet. Vi har en serviceverksamhet som går väldigt starkt och det är viktigt för oss för att det påvisar att kunderna använder sina maskiner, sin utrustning, sina lastvagnar och så vidare. Och den växer också organiskt med 7%. Och vi klarar att följa med när det gäller de ökade volymerna. Så ett jättebra jobb av hela koncernerna. Du pratar om starka siffror, det här är bättre än vad analytikerna räknade med. Vad beror det här på? Nej, men det beror på att vi har dels att vi haft en bra och stark marknad. Vi har kunnat följa med i den. Men också att Volvo-koncernen är starkt positionerad. Vi har successivt tagit marknadsandelar inom viktiga marknadsområden. Vi har ju under en längre tid satsat på forskning och innovation. Vi har en bra produktflora. Och sen så beror det på att vår tjänsteverksamhet går starkt som vi pratar om. Det vill säga service till våra kunder växer organiskt med 7%. Och det är viktigt både för kunderna, för vi ser det att när vi har en bra serviceverksamhet så får vi en ännu större kundnöjdhet. Men det är också viktigt för oss för att vi får mindre svängningar i våra egna siffror helt enkelt. Du pratar om en positiv orderbok. Så är vi fortfarande en tillväxt i Nordamerika eller är det fler marknader som expanderar? Ja, där det går allra starkast när det gäller tillväxten just, alltså ökningen, så är det i Nordamerika, inte minst på lastvagnssidan, men det går även starkt i andra affärsområden. Men sen ska man komma ihåg att Europa går fortsatt starkt på höga nivåer och vi skruvar upp totalmarknadsprognosen något för Europa med i och för sig bara med 5 000 enheter till 315 000 totalt, men det är ett styrkebesked att Europa ändå går så pass starkt. Sen är det Nordamerika där vi har den största ökningen för närvarande, absolut. Och nu gäller det ju att rampa upp och leverera på det också under andra halvåret där. Kan det här betyda fler jobb och fler jobb i Sverige? Och det har redan betytt det i Sverige, som att vi har haft en stark marknad i Europa. Och då har vi successivt också så att säga ökat antalet anställda i Sverige, eftersom vi har en stor del av vår produktion för både Europa men också för internationella marknader i Sverige. Så att det har varit positivt. Och när det kommer till utmaningar så har ni själva pratat om kriget i Iran och att det under andra kvartalet kan påverka kostnader för transport och råvarumaterial. Har ni kunnat se några sådana effekter? Ja, vi har sett och vi skriver det i rapporten också att om man tittar på motvindsidan så är det ju väntat då i och för sig tarifferna, men sen så är det både materialkostnader och fraktkostnader som har ökat och där jobbar vi ju aktivt med att kompensera det med kommersiellt så att säga. Så att det finns ju en underliggande inflationstryck beroende på de här faktorerna, inte minst när det gäller frakt. Men sen så indirekt då med osäkerheter runt energipriser och så som också påverkar materialkostnader och så vidare. Så det har vi sett och vi jobbar väldigt aktivt med det. Kan du konkretisera hur ni kompenserar för det här? Nej, men det är ju helt enkelt att vi behöver också jobba med prisjusteringar, men också att fortsätta ha väldigt bra kostnads- och kontroll och jobba med vår egen effektivitet naturligtvis. Så det är ju i alla delar av verksamheten som vi jobbar aktivt med att hela tiden säkerställa att vi har rätt manöverutrymme. Och hur ser analysen fram ut? Hur ser den ut? Kommer det här fortsätta förvärras eller vad tänker du? Nej, men vad vi säger är ju att när det gäller de här osäkerhetsfaktorerna så måste vi ha, och det har vi väldigt mycket byggt in i vårt sätt att köra bolag tillsammans med en hög nivå av flexibilitet, där vi hela tiden ligger nära våra kunder, där vi hela tiden ser till att vi har balans mellan efterfrågan, utbud och lagernivåer så att vi inte bygger upp för mycket så att vi får osäkerheter i så att säga den pipeline som vi har framåt. Men just nu så ligger det ju i riktningen att det här underliggande trycket när det gäller kostnadsökningar kommer finnas kvar. Då måste du aktivt jobba med både effektiviseringar, kostnadskontroll, men också med kommersiella villkor. Och det tycker jag vi gör på ett bra och framgångsrikt sätt.
lugnt och tungt framåt. Du har själv nämnt att kriget i Iran kan öppna upp nya dörrar för elektrifieringen. Har du sett några sådana effekter? Hur går det för... Lite tidigt att säga än, naturligtvis, men jag tror att både den frågan när det gäller konflikten i Mellanöstern, men också andra typer av osäkerhet har gjort att flera av de större regionerna bör liksom tänka på både för att säkerställa luftkvalitet, klimatfrågan, men också energisäkerhet och nationell säkerhet. Och i det sammanhanget så tror jag att vi kommer se en fortsatt trend åt det här hållet. Och inte minst i Kina så är ju den trenden väldigt, väldigt tydlig, där man gör ytterligare nu åtgärder för att påskynda elektrifieringen. Så här efterfrågar ju vi ytterligare förstärkta samordnade åtgärder i Europa, inte minst för att vi har ju jättebra produktsortiment både från Volvo och ska jag väl säga från våra konkurrenter. Och vi behöver ju påskynda den här accelerationen för att få upp volymerna helt enkelt. Så där jobbar vi väldigt aktivt.